till en öppen nosen. Till den sträckade vingen ska vi höja nosen dit. Ja, perfekt. Nu håller den här för rörelse hela tiden. Ska vi se, du är lättare att flyga. Flap 1 select. Det är klart att sitta stilla så du inte skuggar för mycket. In på. Den är nu sakta mot Karl och nickar lite. Som har sagt något intelligent.